Ja. Ja, du kan bli sjukare då. Ja, det skulle med att det sker. Och kanske kommer äta då snägt det här. Är det killing runt där? Vi måste hjälpa gullingarna. Ja, det är sjukt. Det är så en germasvör. Arr, stop fighting these damn chickens! Kussa det kunner! Nej, vi get back. Jag kan inte lära sig sådär. Ja. Símun 20 år. Jag ser vita näka. Eller om du gör när vi är här uppe. Så en bant underkon, eller här. Här är en grotta vid bunken och creeper. Ja. Family. Min family. Ja, jag köpte skins. Kan jag de köpte äggaklastarna. Jag Hey, vad är diamantsvärd för 3 punkter vet du? Så är man just situationen värre. Säg man. What have you done? Fan, som är. Hur snack häv då? Vill du rakt höll? Jag är inne där första veckan. Jag får nog säga experience över det. Chicken experience. Det är experience över. Experience. Oh, I see what you did there. I see what you did there. Okej, nu är det och jag känner mig på att plocka äggestråk om till vi lägger. Ja, det planer kan man. What? Hur ska du dräpa Vad du inte planer kan man. Hur då är det ägg? Jag kan gå tillbaka. Holy fuck. Så vad att det sånt en skufot. Ja, det finns ju nog snack Det är level. det jag hade. Varför filmar jag sån här? Filmar nu. Hur kan det? Jag filmar med alla hörnor och lätkörare. Går det, Ja, ha? det har vi ofta gjort. Jag tyckte Fríði slår av mig. Jag sitter redan ofta här, så det kan vara först. Jag lät ju. Det vet du vad ska det där kom cirka en 5 minuter 18 då, va? Au. Nej, det är gå eller så igen. Nu blir det mitt ända med sådär. Kan vi Wow, göra det är creeper. kill all chickens command eller något? Ja, det var bara dräva de andra där. Alltså, skulle vi inte dräva allt och ta film eller gött? Röjna, gud. Catcha grenade, tror Ja, jag. det måste vi. Nu kan du dräva det, kom. Alltså, borde inte säga att vi bara alltid ränna av steg och så kommer alltid så alltid väck. Jag vet inte. Esbern, det rickar sig gå hemma. Det spispannan nekrinkar ju jag kommer ofta. Kvättnäck värre. Jag har spispannan nekrinkar nu. Oj, jag kan inte nu göra till en What the